Sitter vi med tillsammans med Roger Wahlqvist och Henrik Siebeck inför matchen mot Mörrum, grabbar. Vi börjar med dig, Henrik. Bra match i söndags från din sida. Mycket beröm efter matchen. Hur känns det inför måndagens match? Ja, tack för berömmet, måste jag säga. Men det känns bara bra, tycker jag. Tycker att vi har lite sjukdom eller några skador här som vi inte riktigt vet hur det är med dem. Men jag tycker det ser bra ut. Laget ser riktigt piggt och kvickt ut. Roger, vi gör en fin match i söndags. Men kan vi göra två bra matcher i rad? För det är väl den frågan många ställer sig. Ja, det är klart vi kan göra det. Det är bara ut och köra. Någon speciella tankegångar inför den här matchen? Hur snurrar det i huvudet på dig nu? För nu har vi ju serieledning. Nu har vi ju en chans att knipa till här lite. Det är bara att ta en match i taget. Det är derby på onsdag. Ja, alltså... Ta nya tag. Den här derbymatchen betyder kanske lite olika för oss. Men du, Henrik, som kommer härifrån. Var Mörrum borta. De behöver poäng. Vi behöver poäng. Känslan inför det? Ja, men det är alltid lite speciellt med Mörrum. Det är ju som de här lagen i länen. Alltid lite prestige att vinna. Och speciellt Mörrum som man alltid haft många stora fighter mot. Och det är alltid roligt att vinna mot dem. Som vi oftast också gör. Mycket publik där nere imorgon naturligtvis. Förhoppningsvis mycket från Karlskrona också. Vad avgör matchen, Roger? Att vi har fart, intensitet och självförtroende. Det har vi i matchen. Du, jag satt och tittade lite på Henrik här. Han ser ju lite smårolig ut, killen. Henrik, ja? Henrik Siebeck. Ja, det är så han heter för honom. De bara heter Sibbe. Sibbe Siebeck. Vad har du gjort med tanden, Sibbe? Nej, jag har slått ut den på juniorträning. Det är bättre tempo på juniorträningen och lite mer smälla. Så det är så det går. A-laget är liksom, det är ju ingen tempo alls här ju. Okej. Du, grattis till körkortet också som du tog här nu igår, tror jag, va? Det stämmer mycket bra, tack så jättemycket. Sjunde försöket, eller? Ja, tionde. Det är bra. Ja, så att lycka till imorgon och till alla andra. Se upp i trafiken för någon gång alltså.